Stephen Sondheim heter en mycket begåvad kompositör som har skrivit mycket vacker musik. Vi ska spela ett nummer ifrån hans produktion. Melodin heter Send in the Clowns. Och där har vi två stycken solister. Det är dels vår pianist Jerry Holmberg. Och vår första trumpetare Lars-Göran Öberg. Send in the clowns. Thank you.
Superstar heter en mycket vacker melodi som kom i början på 70-talet. Vi ska spela den nu i ett arrangemang av en tidigare medlem i Whispering som heter Leif Ludvigsson. Åter har vi två stycken solister och de kommer båda från trumpetsektionen. Det är Lars-Göran Söderberg. Och om ni tror att ni har hört det högsta som går att spela på trumpet tidigare så har ni trott fel. Lars-Göran Öberg som är första trumpetare och solist igen ska bevisa det. Lars-Göran. Superstar.